God morgon, dagen efter midsommarafton och det är den sedvanliga röjningen som sker nu på morgonkvisten. God morgon. Folk är taggade och allmänt taggade på livet. Alltid. Men det är ju en dag idag också. Vad är bättre mot ett bakrus än att ta ett kallt dopp i havet? Jag vet inte. Det är frågan vi ställer er tittare idag. Precis. Men vi ska i alla fall ner och ta ett dopp. Okej, ställa nu. Vi försöker bara få med så många som möjligt. Då lämnar vi midsommarfirandet i Löttorp. Vi har haft fantastiskt. God mat, gott sällskap. Men nu ger vi oss ut i osäkerheten här igen och vi är på väg mot Byxelkrok för att se om vi kan ta en färja över till fastlandet. Kruxet är där dock att det kostar. Så att vi ska försöka se om vi kan hoppa in i någon annans bil och ta oss över. Och resan över tar ungefär 2,5 timme och tar oss till Oskarshamn, tillbaka till Småland. Så vi är framme där då vid 7:30 ungefär, ifall vi klarar. Så vi får se vart vi tar oss ikväll. Jag har fått skjuts här då från Sonjas camping där vi lämnade och ska väl ta oss till Byxeltorp. Hej! Vi håller på att filma lite också här. Mark, where are you from, Mark? Belfast. Oh, Ireland. Tack Mark, tack Sia. Men andra ödan ska vi fråga om man kan få smaka på kroppkakor. Ja, det kan du smaka på. Ja, Ja, det har varit jätteschysst. Mia och Leif som äger det har precis gått med på att ge oss Ölands specialitet, kroppkaka och Lite första gången för dig. det här är första gången. Det ska bli väldigt Det intressant. ser ut som att det är någon sorts potatismjöl och sen vet jag inte om det är någon sorts kött här. Fläsk inuti. tror jag. Fläsk kanske och lite råröda lingon ser det ut som. Vi grädde då. Vi ser här. Ja, gott. Det smakar verkligen svensk husmanskost får man säga. Det här potatis, kött och gräddigt med lingon. Vad gott. kom ju på 1800-talet. Och då hade man inte fläsk här. Då gjorde man ål i den här istället. Potatis hade man ju. När de fick kroppkaka. Jag är ju snäll. Ja, men vad bra. Det är en historia. Tack för tipset. Ja. Ja. Var det en spännande upplevelse då? Det var riktigt gott. Ja, det var väldigt gott. Ja. Och vi snackade om det här, det smakar lite juligt. Om det lite Ja, det är ju lite kryddpeppar. vörtigt eller? Tack ska du ha. Ja, tack så jättemycket. Wow. Som du ser så blev det slickade tallrikar här. Och vi har ju inte ätit på ett tag och jag är ändå nöjd med en liksom. Alltså, relativt mättande så att 21 stycken. Det hade ju varit väldigt mastigt får jag säga. Nu håller på Ölandsfärjan här klocka som går till Oskarshamn och det har ju varit det som varit lite lite orosmoment här idag när vi lämnade Löttorp att vi vill ta den här färjan till fastlandet och inte åka neråt mot Kalmar igen. Men problemet är att den kostar ju den här färjan. Men som tur är så har vi fått skjuts av Fredrik här borta i husbilen. Så han tar oss över i alla fall. Sen får vi se vart resan tar oss. Men det problemet är fixat och är ur vägen. Så får vi se vart vi hamnar efter när vi går den av färjan. Oskarshamn är avcheckat. Oskarshamn är fixat och nu hoppar vi på. Gustav och Fredrik och Kristina som ska ta oss över färjan här från Byxelkrok till Oskarshamn. Jag kanske ska ta av ditt liggen och så.
Där, ja, då lyckades vi ju komma på den här färjan. Klockan är 5 och det kommer ta ungefär 2,5 timme till Oskarshamn. Ja, här står vi då på Ölandsfärjan och bakom mig här så har vi Blå Jungfrun. Ön som även kallades för Blåkulla tidigare. Och det sades tidigare att det var hit som häxorna åkte på skärtorsdagen för att träffa djävulen och ha en häxsabbat och ha en stor fest. Så att förr i tiden så vågar sig inte sjömännen nära den här ön just för att den var lite, ska man säga, sägen mytomspunnen. Men det ser ju fin ut. Vår resa också, att det är liksom själva destinationen är inte så viktigt i sig. Alltså det är själva... utan det är grejen att göra det. Ja, och sen... Ja, jag tycker det är häftigt faktiskt. Och sen de människorna man möter på vägen är det som är det viktigare. Eller på de guldklimporna som man stöter på då längs med Sverige. Ja, där lämnade vi Gustav, Katarina och Fredrik. Och nu hakar vi på Kent här och Claes och hunden Frasse där vi kommer att spendera natten. Vi stannar, vi brukar ta en bira här borta jämt. Ja. Det tar vi på Är det så att grabbarna vill arrangera någon öl? Ja, det... Ja, om det bjuds så tar jag gärna. Vi vet era förutsättningar. Jajamän. Sådär, ja. Så då blir det alltså en banan och öl nu då. Och i Oskarshamn precis landat och Nej, sen har jag kommit upp vår igen värd då. för idag, Vi låg där Kent, han nedanför ville bjuda på toaletten. bärs. Så att Så kommer inte. vi är inte dans med den, så att jag tar en bärs här på Aitis, tror jag det kallades, eller om det var ägaren som hette Aitis. Nej, men nu går det också. Det tror jag inte Vera vet. Free wifi står det här. Oj! Sa det hon som kan frasse. Eller Men hur? generellt så är folk snälla. Ja. Jo, visst. Vad tror ni är den största skillnaden på då och nu då? Nej, men Jag tror inte det är någon stor skillnad faktiskt. Men det är, eller vad menar ni med vad? Nej, men alltså att det var inte värre förr eller så. Det var lättare. Nej, det var- Nej. Ja. Det är värre nu för det är mer lustigt folk ute. Vad jag har fattat som. Månaden fortsätter här i Oskarshamn. Ja, det får vi säga. Micke här har precis flyttat på en bearnaise. Skål Micke! Skål på er. Ska vi gå damm? Så här är alltså Micke, där vi sova hos i natt. Vi skulle sova hos Kent först, men det blev andra planer här nu. Så att, Det blir fortfarande poolparty. ja, det tror jag. Vi ses snart då. Kan ni ligga båda i den? Eller ska ni ligga Jajamän. på golvet? Nej, det går bra. Det går bra. Men jag skedar förut. Om ni tvättar så Vi har inte tvättat, vi har inte så mycket. Nej, inte än. Nu går det 5 dagar. Micke, hur mycket magic händer det här inne då? I det här Det är inte mycket. det är inte så. Det är inte mycket. Nej. Vodka will make you. 4 times 4. Det blir bra. Fyrhjulsdriven. Kent. Tjena! Ja, men byter legenden. Poolparty. Ja! Fan att vi Kent att vi fick nattgäster i natt. Tack vare dig det. Du behöver inte vara inne. Jag kan ta mig en. Klart han ska. Ska du ha Smilands? Ja, i Småland. Där finns Sofiero också. Jag tar en Småland. Småland. Det är väl spanskt eller? Ja, visst. Sofiero. Sofiero. Sofiero.
Åh, vad gott! Ja du Hugo, trodde du när du vaknade i morse att vi sitter i en bastu i Oskarshamn? I en källare. I en källare. I 300 kvadratmeters villa. Nej. Dag 5 på studentresan 2017. Säger vi Hugo. Det har varit en väldigt oanad dag, måste jag säga. Och man har liksom suttit och så här förundrat sig, liksom, händer detta? Ja. Faktiskt. Men vi ska dra det från början. Vi vaknar ju i midsommardagen, för många Sveriges eller årets mest avslagna lördag. För ofta vaknar man ju rätt bakfull och man vill typ bara hem. För vår tanke var alltid att vi skulle ta färjan över till fastlandet. Vad vi såg då var ett litet loophole där med att om man var mellan 3 och 5 personer i en bil så kunde man Så var det samma pris. Så då gick jag fram till första bästa husbil, knackade på och frågade chauffören där Fredrik om vi kunde få haka på då som gäst in på deras medan de körde på då. Så att då fick vi det faktiskt. Det var lätt övertalat. Ja, det var en fantastisk familj. Alltså. Ja. Kristina Gustav som var 7 år men man såg ut var typ 12. Ja. Jättelång. Och Fredrik, mannen där, han hade ju så mycket historier, alltså resehistorier. Som han delar med sig av. Så det var skitkul faktiskt att få lära känna dem. De skulle ju vidare till Stockholm, eller Gävle var det, men de hade ju bara plats för en egentligen. Så de kunde inte köra oss någon. Så jag tänkte att jag får börja prata med någon här då på båten om någon som ska vidare i Oskarshamn och se vad som händer, om man kan få sova hos någon eller så. 2 män med en hund som satt där och det var Kent och Claes. Vi har ingenstans att sova i natt och han bara, ja men du kan sova hos oss. Bara, ja, okej. Ja, jag ska bara ha huvudkompis Hugo. Så då var det första personen som jag pratade med egentligen där på båten. Så sen chillade vi typ i 2,5 timmar. Ja. Hans fru var ju lite... Det var lite kall på linjen. Kall på linjen för att han hade dratt i Öland och Kent och lämnat sin fru i sticket med midsommarstädandet. För han hade haft en stor jävla fest igår. Men det löste ju sig för att vi hittade ju Lena och Micke som var... Asschyssta. Så att vi träffar ju rätt människor i alla fall för att få det bekvämt i alla fall. Och imorgon så ska de bjuda oss på hotellfrukost på Hotell Korallen till det som är liksom the place to be. Så att just nu så är det bara... Det är en bra stund på vår resa just nu. Så belöningen är liksom i att trots osäkerheten, alltså att inte vara redan bekväma vägen. Man ska uppleva det här ändå. Eller... Ja, och det blir ju bättre än vad vi någonsin hade kunnat tänka oss. Belöningen blir liksom större. Ja. Gud, ändå.